Ja, Andreas, vi ska iväg på semester till Lappland vi en vecka här. Då har vi taktältet med, vi har en gummibåt och vi har en bil som vi ska få plats med lite grejer. Men vi kommer ju behöva lite el. Ladda, som vi har elmotor till båten och alla andra prylar som går på el, ja, ni vet. Men jag har börjat med att dra en kabel. En 35 kvadrat från vanliga bilbatteriet. Sätter jag en säkring så tidigt som möjligt. Fall det skulle bli något kortis någonstans eller något sånt där. Här sätter jag i en 100 ampere säkring. En ANL-säkring. Det spelar ingen roll, bara 100 ampere, det är väl lagom. Det är en sån här kabel, beroende på hur lång man drar den då. 35 kvadrat kan ta, vad är det, 300 ampere tror jag. Jag läste i en lista. Men det här vi kommer ladda upp det andra batteriet, så när bilen går så laddar ju generatorn, då ska du ladda upp det andra batteriet också. Men då sätter vi en säkring där, så har vi dragit kabeln igenom hela inemot i utrymme här. Efter kanten här, det är ett jäkla bök, men ja, du ser det där hon har på. Och så ska det bak hit. Och så har jag en låda där. Och det här ska jag koppla in, det som jag byggde förut där. Ja. Det blir en säkring bak också sen då. Så att fall det skulle bli någonting så är jag i alla fall säker. Så det inte börjar brinna, va. Nu är inte jag någon elektriker sen, så ni får inte ta mig på orden här. Men jag brukar vara lite mer försiktig än vad man kanske behöver för säkerhets skull. Så. Sen har jag tagit av strömmen på batterier medan jag håller på, så att det inte håller på av och på eller om man råkar göra något dumt. Så då har jag kopplat bort det. Eftersom jag gjorde det här till min bil från början, så såg jag ur en ny bit sån här som passar till den här bilen då. Så då började jag montera av alla de här delarna. Så nu har jag placerat ut alla de här säkringsboxen, säkring till batteri. Batteri kommer sitta här. Det här är en BMS:en, så jag kan ha koll på hur mycket som laddas. Här är switchen för mellan frambatteriet och startbatteriet och det här, så att den här känner av om det är större spänning på startbatteriet. Då släpper den igenom och så laddar den det här batteriet då. Det här är DC till DC-laddare då. Så vi kan ladda ett externt batteri om vi vill det. Solcellspanelen är en inverter för att få 230 volt om vi behöver det då. Det är ingen stor, det är 250 watt bara. Det här är switchpanelen. Och det här är en sak som jag har satt dit, så vi har en trådlös fjärrkontroll till den här. Ja, och nu ska Andreas såga ut lite här. Skulle vi ha ritat av det, vad den skulle vara? Och hur mycket? Så där, nu har vi fått dit lådan och ja, kopplat ihop allting. Nu ska vi se, vi stänger av allting först. Har vi huvudströmbrytare där. Så. Ser vi att, ja, nu är jag fullladdat. Här har vi solcellen på en knapp här, så. Nu har vi inte själva solpanelen inkopplad, men den. Sen har vi 230. Nu är den här igång. Vi provar att koppla in kylskåpet där och såg att det funkade. DC-DC-laddaren är om vi vill ladda ett externt batteri. Då har vi det i den här sen då, som man kopplar till exempel båten då. Är den. Så.
Sen har vi en starthjälp. Eftersom vi har ett extra batteri och säger att man har glömt batteri på i bilen här. Så då kan jag trycka på den där. Och då laddar, då klickar ett relä till där då. Och så laddar det upp, eller ja, det kopplar ihop batterierna. Så man kan starta bilen. Har vi något mer? Nej, den här kameran går till solcellen sen då. Man kan ju se det i den här appen också. Den här smartshanten som jag har installerat, så ser vi att ja, men här batteriet är 100% laddat. Startbatteriet 1268, så det är fullt. Ja, nu kopplade vi ihop. När vi tryckte på starthjälp där, så då kopplade de ihop. Så nu laddar den upp så de är lika. Ja, DC-DC-laddaren kan man ju också. Om man säger så här, jag startar DC-DC-laddaren där. Kan vi gå tillbaka, devices, där ser vi, den kommer online. Så, nu har jag den inställd som power supply, för man skulle bara koppla in någonting. Men här kan man enkelt koppla in den som charger. Och så kan vi ställa in vilken volt man vill ha att den ska vara. Vilka olika nivåer, som beroende på vad det är för batterier man ska ladda då. Här har jag ställt. Ja, du ser att det finns olika preset. Select preset. Det har inte så riktigt så. Life pool, smart lithium. Kan jag vara ett exempel. Det har ju vi till båtarna. Så. Det har det inställt på. Så. Titta, fanns det en uppdatering på den där också. Ja, vad kan jag visa mer? Det är väl inte så mycket mer. Jag satt i säkringen där också. Undan där. Så nu är det bara att köra och åka semestra. Stoppa in kylen. Ska in med lådan också, se om det är plats. Allt vi har på pestran med. Så.